Hugo Johansson, så är det Sanna Emanuelsson, Abbe Broberg, Magnus Westerin, Vira Fass. Västerens helt stopp på sin personkombi. Det är Hugo Johansson i ledningen. För då Abbe Broberg, Sanna Manelsson. Så det vilar fast på en fjärde. Ut på det andra varvet, Hugo Johansson i ledningen. Och här kommer Abbe Broberg på en andra plats. Åh, oh, funktionären gör ett strålande jobb med. Istället för att rulla ut i depå så stannar han på ytterligare. Ja, då jobbar ni lite onödan och tråkigt, men ni var ju väldigt duktiga. Hugo Johansson var inne i attraktivspåret, tar med sig Abbe Broberg, det samma med honom som på tredjeplatsen. Fyra, Elvira Vass när vi går ut på sista varvet alldeles strax. Hugo Johansson inne i den här chikanliknande S-kombinationen innan han går ner mot Vänböjen. I ledning för Abbe Broberg från Dahls motklubb. Samman Hansson som spelar på tredje plats och Elvira Vass på fjärde. Och Västerhans som brutit. Elvira Vass lugnt och fint. Så kommer Hugo Johansson. Johansson går på yttern och smiter förbi Elvira Vass. Och det kommer bli Hugo Johansson från Alingsås motorklubb som tar hem heatet. På en andra plats, Abbe Broberg från Dahls motorklubb.